1995 kommenterade jag Melodifestivalen för andra gången åt Sveriges Radio. Gjorde jag i Malmö, och det var en historisk dag. För då vann nämligen Jan Johansen. Och till och med jag blev attraherad. Men vilken chans hade jag mot alla andra brudar som stod och skrek och flåsa. Herregud, vad ska man med kara till när fruntimmer är i vägen? Woho!